Hej och välkomna. Idag ska vi ta oss en titt på Ulricehamn. I den här byggnaden ligger Bogesunds väveri. Det är fortfarande aktiva i Ulricehamn, trots den stora utflytten av tekoindustrin till utlandet. Sjön som Ulricehamn ligger bredvid heter Åsunden. Och 1520 på vintern stod ett slag här mellan Christian den andre från Danmark och Sten Sture den yngre. Och Sten Sture den yngre förlorade detta slaget. Ulricehamn hette tidigare Bogesund. Och den nämndes i Erikskrönikan 1307. Ulricehamn fick sitt nuvarande namn 1741 och döptes om efter Ulrika Eleonora. Nu kommer vi till Ulricehamns kyrka. Och kyrkan byggdes på 1400-talet av gråsten. Och kyrkan har därefter byggt om ett antal gånger. Men den informationen har jag inte kunnat få fram. Den här har det dess nuvarande skick. Detta är stadens gamla rådhus. Nu har vi kommit till Storgatan, som också är gågata. Ulricehamns kommun har 23 244 invånare. Dessa siffror är från 2014.
Tack för att ni tittat. Tumma gärna upp videon. Prenumerera. Dela den. Så ses vi nästa gång.